3-0-seger mot Degerfors. Hur skulle du vilja sammanfatta våran 3-0-seger? Skulle sammanfatta det så som att två helt olika halvlekar. Första halvleken är väl den sämsta i år och den andra visar ju vad vi egentligen går för. Men du säger att det är den sämsta halvleken för i år. Hur kan det bli så? Nej, jag vet inte. Det blir så ibland. Vi får en dålig start och sen så fastnar vi lite i det. Men sen pratar vi om det i halvlek och vi visar att vi kan höja oss även efter en så dålig insats. Alltså, vi kunde ju åka på en mardrömstart redan efter en minut. Kulci är ju strålande räddning på deras närskott. Liksom, jag kände som att vi var inte riktigt där. Eller var det, vi ska säga att Degerfors är väldigt bra i första halvlek också. Ja, de var bra, men samtidigt var det vi som gjorde dem också bättre än vad de är. Vi släpper in dem allt för mycket. Inte rätt i position, inte rätt i pressspel. Det var mycket som inte stämde i första halvlek. Men du, jag tycker vi stryker första halvlek och pratar andra halvlek. Då skulle jag säga, som jag sa, wow, vad händer? Nej, där visar vi, som alla andra matcher vi har spelat i år, att vi spelar bra fotboll. Vi kommer runt på kanterna, kommer till inläggslägen och fyller på i box. Och visar att vi är bra. Jag tycker du är bra också. Du har gjort väldigt många bra matcher på slutet. Liksom, känns det som att du hittar formen? Ja, jag känner att det kommer bli bättre och bättre. Nu andra halvlek var bra. Första, som vi sa, var inte riktigt bra. Men andra halvlek känns som att det var mycket bättre i alla fall. Men du, Kadir, vänsterbacken har gjort två mål redan. När ska du göra ditt första mål? Jag håller mig till assisten istället. Det är så? Exakt. Det känns bättre. Liksom, du är mer sån att du vill hellre spela fram i en mål själv? Ja, det tycker jag. Härligt. Då säger vi så. Då får du gå liksom fira Valborg. Yes, det ska jag. Du med. Tack.